Till slut kontaktade vi 112. De tog mig till sjukhuset och direkt in till operationsbordet. Syretillförseln till mitt blod hade stoppats av hjärtinfarkten. Det var inte bara vi som var förvånade över vad som hade hänt. De sa, ja men, händer det honom? Han ser ung ut, han ser frisk ut. De kunde tro att det skulle hända honom.